Carl August Ossian Holmqvist föddes 1874 på gården Bår Lergård i Våxtorps socken. 1897 tog Ossian tandläkarexamen och året efter öppnade han praktik i Värnamo. Efter att Ossian 1905 gift sig med Karin Josefina Elisabeth födde Skele vars far Fritjof vilar i graven till höger, bosatte de sig i Villa Solhem vid Solgatan 16 i Värnamo ett hus som Ossian byggde som kombinerad bostads och tandläkarpraktik. Som tandläkare hade Ossian det är inte lätt i början av sin karriär. Att vinna förståelse för vad en sådan tjänst kostade hade sina svårigheter. En av hans första patienter sägs ha varit Petter i Dalen som fått ont i en tand. Holmqvist drog ut tanden och vi hade sedan femtio för behandlingen. Patienten blev varje utbrast ”på tok för mycket”. Jag får dra tröskverket en halv dag för 50 öre. Vill han ta det så får han, annars så tar jag tanden med mig hem igen.” Holmqvist antog klokt nog budet. Ossian Holmqvist var också en biodlare av rang. Han uppfann något som kallades Flora systemet ett bikupsystem som underlättade för biodlaren. Ossian skrev bland annat en bok i ämnet. Inbjudningsmetoden och Florasystemet med underrubriken ”En ny epok inom biskötseln”. Med dessa speciellt utformade bikupor kunde man, enligt Ossian Holmqvist sköda honungen bekvämt utan rök, slöja eller stick. Ossian var också för andra nymodigheter. Han introducerade centralvärme i Värnamo och trodde starkt på nödvändigheten av vegetabilisk mat. Han lät bland annat hämta en hushållslärarinna från Stockholm som under några veckor fick undervisa damerna i Värnamo om hur även sådan mat kunde bli smakfull. Ossian Holmqvist var också övertygad om när domedagen skulle infalla. Han författade och bekostade en helsidesannons i två delar som infördes 1918 i Värnamobladet. När den beräknade dagen för domedagen inföll stod Ossian med familj samlade i högtidlig väntan. Även en läkare fanns på plats, kanske mest av oro för Ossians hälsotillstånd. Tiden för jordens undergång kom och passerades utan att något hände vilket Ossian Holmqvist förklarade med att tideräkningen naturligtvis är olika runt jorden. Efter ännu en lång väntan gav Ossian upp och utan synbar besvikelse bjöd han alla till bots för att smaka på det gigantiska proviantförråd han lagt upp. Ossian Holmqvist som blev 46 år avled i januari 1921. Ossian och Karin Holmqvist tillhörde bägge släkten Schele som bott, verkat och gravsatts i Värnamo sedan 1700-talet.